Pernilla? På Pernilla Fritz vårdcentral gick det i ett. Det kunde vara 15 bokade patienter på en dag. Anhöriga som skulle ringas, patienter som måste skickas iväg akut i ambulans, remisser som skulle skrivas och diskussioner med Försäkringskassan som inte tyckte att patienterna var tillräckligt sjuka för att inte jobba. Men vi har inga sådana där papper, det måste ju finnas. Så det blir mycket inre krav, inre stress på att man inte, att man är otillräcklig och hela tiden lite på gränsen till vad man liksom kan hantera eller klarar av egentligen. För att kunna agera och kunna vara skarp i hjärnan så behöver man ju också få de här pauserna ibland. Men det får inte vi för att det är så späckat schema. Till slut blev det för mycket och Pernilla drabbades av utmattningssyndrom och fick vara hemma på heltid i nästan 3 år. Jag hade ont i magen, jag hade jättemycket migrän flera gånger i veckan. Det var svårt att sova, svårt att koncentrera mig. Och till slut var det ju så att jag kunde liksom inte göra mitt jobb. Jag satt med ett provsvar jättelänge och visste inte vad jag skulle göra med det. Så hjärnan hade liksom slutat fungera. De senaste åren har det blivit allt fler som blir sjukskrivna på grund av den pressade arbetsmiljön. Johanna Broms är verksamhetschef på Ersta psykiatriska klinik och har hand om sjukvårdspersonal med utmattningssyndrom. Och så här ser hennes statistik ut. En ökning med nästan 90% på bara 3 år. Det är något nytt att sjukvårdspersonal mår så här dåligt av sina jobb och får utmattning i så ökande grad. Så det är oroväckande. Särskilt drabbade är de som jobbar på vårdcentral. Det tycks som att en bördan med väldigt många patientbesök per dag och en hög administrativ belastning är väldigt svår att hantera och att det blir ett omöjligt uppdrag. Pernilla Fritz har arbetstränat och är nu tillbaka på 25%. Hon tror att det pressade läget på vårdcentralerna riskerar att gå ut över patienterna. Vi går ju med den här gnagande känslan av att vi har kanske missat någonting eller att vi tog ett beslut alldeles för snabbt till exempel. Så det är klart att det finns uppenbara risker för att en patient kan komma i kläm.